är jag, Lisa. Jag är 21 ifrån Jönköping. Jag är kul och snäll och... Nej, jag kan bara två saker. Jag kan säga två saker om mig själv. Jag är kul och snäll. Det är väl bra, va? Ja, jag är snygg också. Jag jobbar inte så mycket. Jag spelar gitarr bara. Det är mitt jobb. Jag sa upp mig för jag tyckte det var kul. Flyttade från Stockholm till Jönköping. För att jag tänkte att jag skulle spara pengar. Men det är inte så lätt att spara pengar när man inte har något jobb och tjänar några pengar. Så nu gör jag ingenting. Spelar gitarr. Bara. Jag är jätteambitiös med saker jag tycker om och tycker är kul att göra. Men om det är tråkiga saker så är jag inte så... Så är jag en chillare. När jag checkar in på Paradise Hotel så kan exakt precis vad som helst hända. Och jag har tänkt att jag inte ska planera vad jag ska göra. Jag ska bara vara mig själv, för det vinner man på. I längden, visst. Min drömkille är Justin Bieber. Han är snygg och han är snäll och han är tatuerad. Och han har fin kropp. Jag vill inte plugga för att det är roligare och inte vara jävla mainstream. Jag ska bara spela gitarr och se hur långt det tar mig. Det kanske tar mig till Justin Bieber. Vem vet? Det tror inte ni. Om det är Justin Bieber jag står i final med, då ska jag inte kasta kulan. Fast då kommer han göra det. Nej, för han behöver inga pengar. Han har asmycket pengar. Så han behöver inte det. Så jag kommer kasta kulan. För han kommer inte göra det. Ja, så. Ja. Japp. Killarna på Paradise Hotel kommer tycka jag är kul för att jag är rolig. Och för att jag bjuder på mig själv. Och för att jag inte är en blyg liten flicka som gärna sitter i hörnet. Jag kommer ge energi till folk. Om man ska ragga på mig så ska man inte vara så jävla lätt. Jag är som en kille i mind, tänker jag. Jag tänker att man inte får vara så här. Kom och ta mig, jag sitter här. Utan man ska vara lite svår. Som Justin Bieber till exempel. Så ska man vara. Jag är så jävla osugen på kärlek. Det är det sista jag vill i livet. Sorry. Får man inte säga så? Jag vill asmycket vinna Paradise Hotel. För jag tycker jag förtjänar det. Fast det vet jag inte än. För jag har inte kommit in än. Men jag tänkte att jag kommer förtjäna att vinna. Ja, det kommer jag. Jag är beredd att gå hur långt som helst för att vinna. Jag kommer ju inte känna människorna. Och om jag lär känna dem så kommer jag ju ändå tjäna pengar bättre.